Mm. Mm. Ja, kära vänner. Nu är det snart jul. Nu är det snart jul. Det händer lite grejer. Här och var skulle man kunna säga. Mm. Fantastiskt. Fantastiskt. Jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt byggd på en amerikansk stingoperation. men globalt koordinerat och exekverat för att motverka den djupa staten. Fantastiskt! Och vi är en del av allt det här. Vem kunde väl ha anat? Ja, vem kunde ha anat? Ja, det kunde man ana för länge sedan om man så att säga stod på rätt ställe och tittade. Det kunde man sannoliken göra och bli förvånad över olika saker genom åren. Ja, jaha och eh, ni ska ha som alltid. Mm, ett tack. Men först kanske vi ska säga att det är den 11, den 11 december. Alltså. Mm. 2023. Jag har ju sagt att det här ska bli väldigt kritiska dygn. Så alltså det får man väl säga att det gick väl ganska eh, snabbt i uppfyllelse. Jag tror de flesta förstår att det här är ett folkbildningsprojekt. Jag tror det också. Men hur som helst, nu är det ny vecka och nu är det måndag och då har vi dags för ett jag ser ljuset. Ett mångasås. Ja, faktiskt, det är så. Man ser ljuset nu, ordentligt. Och det är ju faktiskt lite, ja, mm, inte bara festligt och anmärkningsvärt. Nej, det är det inte. Ja, otroligt det här, va? Hur det kan bli. Det måste man ju säga. Och, och det är klart att vi får ju liksom rätt så mycket vind i seglen av det här med. med ja, dramaten och allt det här. Och jag, jag ska publicera den där så småningom. Men jag tror att vi ska ta det i delar. Men just nu så har vi lite att stå i och, och ja, nu är det tidspressat hela tiden här. Det är massa saker som ska hänga ihop och som ska fungera och så vidare och så vidare. Det är så. Mm... Ögontjänare, visst det är så gott då. Mm, Har det funnits länge i den eh, djupa statens trädgård? Var det Babylons hängande trädgård? Jag vet, fan, så det där är konstigt. Mm. Mm. Men ni ska ha det största och tack för allt ni gör nu alltså. Och det är otroligt viktigt att ni håller blicken lyft nu alltså och behåller er vidvinkel på perspektivet. Ni tar fågelperspektiv på betraktelserna. Och ja, vi har ju sagt då att det här med amerikanska val kommer påverka den inrikespolitiska situationen i USA. Och det får man väl säga är någon form av understatement i alla fall. Och det går så där för den djupa staten. Och Ja, det här med att Joe Biden ska ställa upp och inte och nu börjar Hillary Clinton dyka upp här. I och mycket är konstigt alltså. Men, men nu får man tänka lite grann på att är det på det viset att det här är ett folkbildningsprojekt eller rättare sagt att den, är det är så att den djupa staten faktiskt, faktiskt existerar. så Ja, då, då får man nog tänka sig att då finns det motverkande krafter som har velat motverka den ovillkorliga utveckling som har hela tiden kommit närmare och närmare. På grund av, inte minst då, mm, den ekonomiska aspekten på frågan. Mm, det är ju det. Mm, det är inte mycket, till, finns det finns ingen ekonomi för att kriga så blir det inga krig. Nä. Det är ju så. Mm. Och hur den djupa staten ska få stopp på det här nu, det vet inte jag riktigt. Och det, det blir ju många som då hör av sig och, och tycker då att du, vet, du fattar ju fortfarande inte att Donald Trump är en del av den djupa staten. Nej, jag vet inte vad Donald Trump är som person. Alltså jag kan Utifrån hans gärningar att döma kan jag konstatera att Utfallet av det han gör inte gynnar den djupa staten. Och, och nu har det börjat då. Ä, ä, ytterligare en nämligen så att den djupa staten är i två delar förstår ni. Ja. Ja. Det är färgglada drakar i farten nu alltså. Ja. ja. Det var i alla fall inte högintellektuell där jag lyckades få ur mig där. Nej, nej. Det fanns ju en svart drake där på 30-talet, exempel. alla de här grejerna som Japan pysslade med. Och byggde för stora fartyg och eh, med mycket eldrör på, som madden. väldigt konstig prestanda alltså. Ja, ja. Och sen hade de med sina flygplan också förstås. Jag tror det var någon engelskt med det där och någon minister också va? Ja, jag tror det. Ja. By the way, han Beaverbrook, där sålde inte han till båda sidorna också va? Var inte han engelsman, lord? Ja, jag vet inte. Men, men alla sådana här trivialiteter, det struntar liksom de här som, ja... Det finns ett höger och en, ja, något odefinierbart. Det duger liksom inte med de här vanliga grejerna längre av någon anledning. Mm, det måste vara något odefinierbart. Det är lite grann som Athanasius vid synoden i Nietzschea 325 efter Kristus där. Ja, när man grävde ner evangel ev evangelierna, evangelisterna kanske man inte grävde ner, men evangelierna i vart fall. Ja. Rödahavsrullarna där som inte skulle grävas, som skulle brännas. Var det ju tänkt lite mm, Antanasius och, och Konstantin där. Mm. Men för att göra hela tillstängningen som var alldeles uppenbart en makt. konstruktion, alltså för att kunna använda kristendomen som maktmedel. Då införde man den heliga trefaldigheten, den heliga anden alltså kom in i bilden och gick inte att definiera den heller och att Jesus skulle vara en människa som alla andra människor inom Guds skapelse, alltet. Det, det var inte att tänka på alltså om man skulle hålla på med maxspel. Det gick ju för fan inte. Nej, det begrepp. både Konstantin och Athanasius. Det är helt jävla säkert och det där kan ni fördjupa er på på bloggen. Alltså. Det där är ju lite så där men nu dyker de upp de här mystiska igen. Alltså, uh. Hur vet man i, till exempel då att Donald Trump är, ja uh, inte vet jag, en skull and bones riddare eller vad det kan vara för någonting. Mm. Det duger inte liksom med att de här människorna har gjort de här sakerna. Eller ska man göra någon kollektiv bestraffning, någon annan trevlig grej kanske? Ja. Uh. Rättssäkert och bra. Ja. Jag vet inte. Det är svårt att se. Liksom ska man... Någon har varit med i Frimurarna kanske, eller någon har varit med i något annat. Eller tänker gå med i något tredje kanske, rent utav. Jag vet inte. Man får nog se till själva gärningen, beteendet alltså. Ja. Människors beteende. Ja, ja. Det finns bara människor som individer och deras beteenden, tror jag. Finns det någonting annat? Mm. Jag tror att det har med människan att göra i alla fall det här. Det tror jag. Mm. Och hur är det där i USA egentligen? Det är inte så lätt kanske. Speciellt inte det där med monetärmekaniken. Där kommer de gå på att, det är jag rätt säker på, och det kan, kan, kan naturligtvis ta en väldig vändning, alltså det här. till exempel Argentina där med att skrota centralbanken det är speciellt. Alltså. Men det är också speciellt att låta sig fotograferas med Kristina Kirchner i det här läget, det får man nog säga. Fråga Vladimir Putin om den saken vill jag nog påstå. Jag tror att vederbörande där på plats nu är på plats av en anledning helt enkelt. Det känns lite så alltså. Mm. Någon måste så att säga. Det är gammalt i Argentina det där. Ja, det är ju det. Det sitter liksom i väggarna. Det är lite svårt tror jag att veta hur mycket av den djupa statens paladiner som fortfarande sitter i administrativa korridorer och påverkar tillställning. Det kan man ju tänka sig. Ja. Och... Hur vet vi då att Donald Trump är det ena eller andra? Svaret är att det vet vi inte. Det vi vet är att vad han gör skapar en utveckling som i varje fall, eller i vart fall inte verkar negativt på den allmänna medvetna medvetenheten. Det är helt säkert. Så det behöver man ju egentligen inte lägga så mycket tid på. Men däremot kan man ju då vända på det här kuttingen och fråga då, ja om det nu är så då. Ja, hur vet man det i så fall då, att det är så säkert? Vad stod det i någon sån här äh, heliga skriften eller var det Albert Pike kanske som klarade av att räkna ut att det här var ett maktspel och att religioner var ett maktverktyg och kunde räkna ut vad det här skulle landa i om man lyckades införa centralbankerna. Jag vet inte. Är det skitsvårt att lura ut det här eller? Nej, det är det inte. Det är inte alls svårt faktiskt. Men lika förbannat just nu också. Just nu, då kommer de smygande om natten. Ja, <laughs> <laughs> det är de där. Mm. Ja. Och de här partierna, är de partier ens? Ja, de är partifilter, det är de helt säkert. Så det inte kommer in några otillbörliga intressen i den där hanteringen. För de är rena filter alltså. De ska filtrera bort alla sådana tendenser och de här rhinoserna i USA, alltså det är ju på statens små. Ja, noshörningar helt enkelt. Och De har ju liksom skitit en lök stor som en pumpa nu helt enkelt. Och. Ja, det är fusk som gäller och. Donald Trump har befolkningen med sig. Mm. Det är väl det som spelar roll, tror jag. Jag tror det. Jag tror att det spelar roll. Jag tror att om man har opinionen med sig, då kan man göra som man vill. Har man inte opinionen med sig, då kan man inte göra någonting. Det tror jag nämnde faktiskt. Det har jag fan gjort alltså. Mm. Och Ja, Hunter Biden åtalad mm. inför kongressen och ska vittna under ed alltså. Mm. Så Det blir den djupa staten som tar bort underlivsporslinet, om man nu gör det ens alltså. Vi vet ju inte här vilket tempo det här kommer gå i. En sak vet vi i alla fall att återinförandet av överraskningsmomentet i militära doktriner ska inträffa. Det vet vi ju. Mm. Det innebär att det här ligger lite närmare i tiden än vad vi kanske föreställer oss. För Någonting måste ju ändå vara en överraskning när det väl ska till. Mm. Ja. Och eh, det här med sjukdomar och så vidare och, och poströster och så vidare och så vidare. Då, nej, jag vet inte. Det här med folkhälso myndigheten och Tegnell och springer på Nobelfest. Jag undrar om det vad det säger egentligen. De kanske får mest om Nobelfesterna numera. Jag vet ju inte. Vi kommer tillbaka till det. Alltså. Ja, och eh, ingen tror på de här tokerierna som de har levt på i hundra år. Det är bara rök och speglar. Ja, konstigt alltså. Mm... Och hur går det då i Mellanöstern då? Roten till det onda, alltså Sykes-Picot. Ja, konstigt. Mm, staten Israels existens. Hur är det med den egentligen? Anledning till Israels skapande, vad var det för någonting? Vad var villkoret i sykes picot från fransmännens sida alltså. Picot, alltså. Mm. Han som ordnade till det armeniska folkmordet då. Vad var tanken där? ska genom söndringar, precis. Och sen kom Balfour. Okej. Okay. Mm. På det brittiska mandatet som man inte hade innan kriget. Ja, just det, så var det. Det är inte någon som har hållit på och tänkt åt det här. Du, när blir förresten, så att säga, en strategisk planering över tid och rum? När blir det en konspiration? Exakt var? Jag menar, man måste ju hålla med om, för att göra affärer då till exempel, så förutsätter ju nästan det någon form av informationsförsteg då. Annars blir det nog svårt. Men när blir det egentligen en konspiration exakt? Mm. Ja, det, jag vet inte, det där, men jag har hört talas om något som de kallar det för företagshemligheter. Ja, det är klart. Mm. Så det kan inte vara information, att den är begränsad, att man håller på den. Så det kan inte vara anledningen till en konspiration. Men exakt vad är det som skiljer då en konspiration från en strategisk planering med företagshemligheter? Ja, det ena verkar ju vara ett begrepp som är mest ägnat att eh, stigmatisera. Göra folk liksom eh, avskyvärda. Så liksom. Ja. Ja, det kan vara så i alla Jag vet inte. Och ja. Hur går det med de här människorna som är är e, e judar? är e? kallar sig för judar gör de eller De är något. man är det där. Det där ärandet, liksom. Mm. Att vara någonting. Man kan vara troende. Det kan man vara. Mm. Man kan vara troende kristen, kanske. Man kan vara troende muslim. Man kan vara troende jude. För så vitt det är känt så är judendomen en religion. Mm. Det finns inte så mycket ateistiska judar, tror jag. Det är, inte, det är nog lite väl motsägelsefullt. Inte ens en svensk går på det där längre, tror jag. Nej, jag tror det skiter sig helt enkelt. Mm. Ja, ja och eh, ovanpå allt elände nu som kommer, alltså så å, kommer Donald Trump att visa att han inte var den som uppmanade till upproret i Kapitolium den 6 januari. Inte den som fuskar i valet 2020. Det kommer att presenteras massa saker där, alltså sen tv också. och det här sker samtidigt som ekonomin kommer att ta en rasande fart söderut alltså. Mm. Dit luktar svavel. Mm. Det kan man ju säga. Vitriol. Mm. Och Biden administrationen vill ju ganska så gärna få och ställa USA på krigsfoten, Men hur går det egentligen? Har de alltså en rättslig situation som håller för det? Nej, jag tror inte. Mm. Det kan ju gå väldigt fort det här nu. Det får man ju vara beredd på. Och det är ju väldigt liksom konstig manöver där med att stoppa in Hillary Clinton i det här läget. Det ingen människa idag tycker att det verkar jättebra. Nej, Vi gör det inte. Och det är nog rätt så säkert att Obama ska upp i märket. Ja. Uh -huh. Obama, Michelle och Michael kanske. Uh -huh. Barack. Higher ground där va? Mm. Produktionsbolaget bakom Liv the world behind på något vis, den gamla världen. Värdera om. Och vi kommer tillbaka till det alltså. Mm. Ja. Det är väldigt, väldigt eh, pressat naturligtvis nu. Och ja. Mm. Det cyberattack, ja. Mm. Faktiskt. Och cyberattacker. Faktiskt. Hon hade premiär på Netflix. Mm. Var det mm. jag. Tror det. Var det någon annan grej som hade. Man säger ju att det här med, med, med Netflix är väldigt likt det här Q-historien. Mm. På något vis. Sådär, jag vet inte. Mm. Men för oss då som tittar på det här. Mm. Dramaten, konspiration. Vad var det där för någonting? Egentligen? Recensionerna blev ju översvallande. Fantastiskt. Vad roligt, tycker jag. Mm. Ja. Intervjun jag gjorde handlade ju mest om mitt liv och min uppväxt och varför jag såg på saker som jag gjorde och vilka saker som... Ja, det var mest det. Mm. Faktiskt. Mm. Lite miljöer, lite sådana grejer. Mm. Lite annorlunda kanske mot vad folk hade tänkt sig. Mm. Men det fanns nog poäng med det också. Ja. Faktiskt. Det här handlar fortfarande om folkbildning. Det handlar om att få människor att börja tänka, börja reflektera. Det är viktigt. Mm. Faktiskt. Och en cyberattack, ja. Oh. Som sagt, det är vad filmen tar upp och den heter leave the world behind alltså. Oh. kan man ju tänka på. Man kan också tänka på Dramaten att båda stora dagstidningarna recenserar den här med hurra, skjut och blås. Ja, och den. Men ja, det är ju speciellt alltså. Mm. Och de här VMA, viktiga meddelanden till allmänheten. Vi har Kaknestornet, vi har Redby. Jag undrar vad det blir av det här egentligen, eller om det är planerat. Har ni inte lagt till några båtar förresten här i Frihamn på senare tid? Jo, ja, men det har jag för mig. Alltså. Ja, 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 ja. Mm. Och i ett tal i helgen i New York City sa Donald Trump att, att man är beredda nu att befria Amerika från den djupa staten och den amerikanska befolkningen börjar inse att Hunter Biden är kriminell. Ja, ja det är inte så starkt uttryckt, men ändå. Ja, och att han far Joe Biden är dito och för övrigt hela familjen också. Och Barack Obama och Hillary och George Soros och andra högre upp är egentligen kriminella. Men frågan är alltså hur fan det är med Barack Obama, det här produktionsbolaget mm, som ligger bakom den här filmen då. Leave the world behind. Det heter Higher ground. Uh -huh. Mm. Ja, alltså vi har ju diskuterat det till och från härifrån och, och även inte i sändning då. Har vi också märkligt nog diskuterat det då, naturligtvis. Men eh, man får nog nästan misstänka så här alltså. Det, ja, hur var det med det här? är uh, när startade det egentligen? Det var ungefär när AXE-växlarna hade slagit igenom och kineserna kom på att de var avlyssnade. Mm. Ja, tänk att de inte kom på det innan. Mm. Ja, ja. Faktiskt och eh, de här underrättelsetjänsterna FBI och Justitiedepartementet, CIA och så vidare. Mm. Ja. Och flera banker har flaggat för att Hunter Biden har fått in 12 miljoner dollar under de senaste åren. Men ingen har gjort något. De kriminella skyddar varandra. Så. Ja. Det där är ju som det är. Mm. Men det är planerat det här alltså. Det finns inte annat. Nej. Nej, och det handlar om folkbildning och därför måste det gå som det gör. Det måste gå till på det här sättet. Ja, det går liksom inte att förklara på något annat vis. Mm. Och Biden begär 106 miljoner dollar till hjälp i Israel. Ja. Mm, kan man ju säga är som det är. Faktiskt. Och eh, ja. Det där är mm, konstigt och hot sina tjurar och de här små arabstaterna har tillgång till Global Eye och som är kompatibelt med Nato som ändå inte kan man säga så. Ja, i någon. Arabisk mening i alla fall. Superentusiastiska till Israel. Mm. För det har alltid den djupa staten bestämt, sa Benjamin Netanyahu. Ja, just det. Så var det ju. Mm. Ja, man får väl i, det, i de här fallen nu så får man ju liksom tänka på vad egentligen det här sitter i för något sammanhang alltså. Och när det gäller till exempel X22 så är det ju så att den vänder sig till en amerikansk publik och det är inte svensk publik alltså. Nej. Det är inte det. Och när... Ja... chatt GTP. Eller GPT. Jag kommer inte Det syns på bilden. Mm. Går det... Ja, leda fram... Tvinga fram till skuldmättnaden. Ah. Är det inte gulligt? Jag tror det faktiskt. Mm Faktiskt. Och den här 6 januari-kommittén alltså. Mm. Seriöst alltså. Jag undrar uh, om det uh, ens har varit i närheten av något liknande. Nej, det har inte. Och när Peter Wolodarski skriver Elon Musks vredesutbrott visar varför det behövs fackföreningar och handlar om IF Metalls roll i det här. Mm. Men Elon Musk, han gillar inte fackföreningarna. Nej, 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 det gör han inte. Mm. Och helt plötsligt är fackföreningarna upptapeten. Men är inte fackföreningarna märkliga i det här landet? Saltsjöbadsandan. Mm. Inte ens hotellet där byggdes på något särskilt seriöst sätt skulle man kunna säga. Nej. Mm. mm. Det är speciellt. Och där kände Investor och Wallenberg att det var en läge att bjuda in arbetstagarsidan. Mm. Och man undrar ju liksom. Hur fan kan man inte fatta det? När en fackföreningsledare blir statsminister, ska man då på allvar tro att det är arbetstagarsidan som sitter vid och bestämmer hur vi ska styra? Man kan inte vara så trög i huvudet. Det går ju inte. En stillsam patriotism, skrev Bm Nilsson och satte på sig åsneöronen. Mm. För tid och evighet. Sen har han gjort sitt bästa för att förtydliga det. Ja, och, och många av de här artiklarna nu det är ju liksom, eh, ja, slutradsgrejer alltså. Ja... Och, och Om näringslivet inte vill balanseras av fackföreningar är alternativet att politikerna tar sig an den uppgiften. Min bild är att de ledande aktörerna sven i svensk näringsliv ogärna vill gå den vägen. De ser inga fördelar med omfattande rättslig styrning. Tvärtom, dagens svenska fackföreningar är något helt annat än det som krävde löntagarfonder på 70-talet. Elon Musk har gång på gång visat att han inte tycker om att bli motsagd eller hindrad av någon balanserande makt. Annonsörer som lämnat X efter att plattformen svämmats över av antisemitiskt innehåll skriver Peter Wolodarski då såklart. Uh, oklart vad det där antisemit betyder alltså, innehållet och hade Musk nyligen ett tydligt budskap till då i alla fall. Go fuck yourself. Och en sån person kan med sitt ursinniga driv möjligen lyckas tillverka fantastiska bilar och skapa magiska rymdäventyr. Men han är livsfarlig för de människor som kommer i hans väg. Han behöver motkrafter. Ja, jag vet inte. Vad? Ja. Vad man ska säga om det där egentligen. Nu är ju inte journalister per definition några själsliga ja, giganter. Det är de ju inte. Det ligger ju liksom i sakens natur att man inte är det när man är stenograf på det här viset. Mm. Det får man ju faktiskt säga. Ja, och Kevin McCarthy kommer. Ja, han är klar att ta plats i trumpregeringen och det visar sig väl om han får en sån då. Och i så fall kan man väl utgå ifrån att de har spelat teater rätt ordentligt. Och vi har ju sagt det tidigare att det är klart, vi måste, eller vi kommer att bli varse att det är ett otal människor som är inblandade då. För att så att säga upprätthålla så att säga, en konflikt så där, ungefär som när man försöker infiltrera Eh, oss eller så. Då kommer det in två och, och sen börjar de bråka då efter ett tag, och, och, och en har, ligger lite bättre till så alla sympatiserar med den och så är man av med Sen har den så att säga växt in i strukturen. Så är det är så klassiskt dumt banalt liksom. Och i det läget så gäller det naturligtvis att inte låtsas som någonting. Mm. Och sen spelar man vidare med det då. Och sen ja, säljer man på dem en massa saker som inte var sanna helt enkelt. Mm. Ja, och som sagt, ja, någon själslig gigant på självbetraktelsens altare. Det kommer inte Alex Schulman bli uppfattat som. Alltså, han, det är ju så enkelt alltså. Höj lärarnas löner och ge barnen riktiga berättelser. Alltså. Och, och redan där när man ser rubriken och höj lärarnas löner. Mm. Ja, det kan ju inte gärna vara så att lärarna I inom tillräckligt stor utsträck utsträckning i alla fall är goda naturliga ledare. Det kan det ju inte vara. Det är inte möjligt. Nej, då hade det ju inte sett ut så här. Nej. Och, och ja, vad man ska säga, ska man då tänka sig då att ja, men vi måste ju ha ekonomi liksom. Ja, ah, ja visst, men då kanske man ska ge sig på det ekonomiska systemet ah, innan man blir lärare i alla fall. För Det trodde ju, ju vara en förutsättning för att kunna vara lärare. Ja. Ah. Det trodde det ju vara. Mm. Ja. Och det rör på sig även på ChatGPT alltså. Och ja, om man lägger till den här kumulativa effekten alltså av räntekostnaden för lånet så har vi då, voilà, lösningen här. är erkänner alltså att det stämmer när en bank ger ut ett lån, bokförs skuldsedeln som en tillgång i bankens balansräkning. Lånet representerar en fordran på låntagaren och betraktas som en tillgång eftersom det förväntas generera framtida ränteinbetalningar, inklusive huvudstol och, eh, ja, hur var det nu det där? Och eventuella räntor alltså. Mm. Det här är ju liksom inte så där skitsvårt, men så när banken ger ut ett lån så är balansräkningen typiskt ut så här då. Alltså, på tillgångssidan från utlåning blir det här då, en, ja, lånet till låntagaren och en tillgång där och sen så, så påverkas inte så att säga det egna kapitalet av det här, utan det blir liksom ett plus i det här, men det sätts då samtidigt som en skuld till låntagaren. Så det blir liksom ett nollsummespel i det här. Men problemet är ju alltså att den här räntekostnaden gör ju att det blir tillväxtkrav på den här lånemassan. Det ackumuleras eller det blir ett kumulativt tillväxtkrav. Och eh, det är dock viktigt, då, skriver och notera medan skuldsedeln bokförs som en tillgång representerar den också en skuld för låntagaren gentemot banken. Så det är en tillgång för banken och en skuld för låntagaren. Och det är det här systemet med skuld och fordran som möjliggör skapandet av nya pengar genom banklån. Och ja... Det, och, och, ja vad ska man säga egentligen? Ja, en del är, ja, så säga, kumulativ, det, det, det är ju vad som växer med tiden då. Och ja, och, och man nu erkänner ju Chatti att GTPn är på det här. Så den ena tråden kan ni läsa det så där och, och sen så, ja. Men de, den tar ju upp tre punkter här också sen att det liksom, eh, vad man ska säga i det här, för det här beror ju på att det sker ju då med politikernas goda minne. Va? Här, eh, ja, som sagt, här är några faktorer som förklarar varför inte skett omfattande reformer trots att vissa problem är kända, då, då, intressekonflikter och då. de här vinstintressena vill ju inte bli av med de här, då. det är de som bestämmer. Då. Komplexiteten, det monetära systemet är komplext alltså, det är svårt för människor att förstå det här alltså och, och det kan vara riskfyllt också. Och Ja, det finns oro för oavsiktliga konsekvenser och förändring i det monetära systemet involverar politiska processer och beslut. Och politiska beslut påverkas ofta av olika intressen och de sätter ju dit politikerna så det kanske inte, det kanske inte kan hända något här då. Ja, brist på medvetenhet. Många människor kanske inte är medvetna om de detaljerade aspekterna av hur pengar skapas och cirkulerar och, och det kan finnas brist på medvetenhet om alternativa system och deras konsekvenser. Ah. Och Människor är naturligt obenägna att förändra sig. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga när det har gått så här långt. Faktiskt. Mm. Ja, det är spännande i alla fall, det måste man väl säga. Det är ovillkorligen så alltså. Och det är helt öppet. alltså Allt färre blir allt rikare på allt fler människor, människors bekostnader. De folkvalda godkänner det här eftersom de själva tjänar på det och de vidgår att systemet fortlever. Och ja, nu är det skuldmättat och nu är det slut i den meningen intellektuellt alltså, på det här spektaklet. Ja. Det där är ju mm. Någon tycker att det smakar illa och kalla skapade kredit för lån. Jaha, varför då? Alltså vad man kallar saker? Jag fattar inte det där. Det är ett nominellt skuldbelopp, det är en löptid och det är en räntekostnad. Punkt! Om man sen kallar det för växel, kredit, obligation eller vad fan som helst alltså. Det är tre faktorer att hålla reda på i det här och ingenting mer. Och ingenting mindre heller. Nej, faktiskt alltså. Mm. Ja, och, och ja. Faktiskt är det är konstigt alltså. Och ja, det är klart att somliga, jaha, kan mä kan mätas på olika sätt. Ja, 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 jag trodde det var så att men chatt-GTP har ju gett med sig efterhand, så där. men det fattar inte vederbörande som har ställt den här frågan. Han verkar inte förstå själva begreppet i det här. Utan han, ja, jag vet inte. Eller om man bara trögar sig för att få för att hålla igång dialogen, debatten kanske. Det vet man ju inte. När. Ja. När skuldmättnaden är hög. Aha. Alltså, när, när, menar han på allvar då att han är så jävla dum, är det han, han som har skrivit det här nu eller tagit det från KDP ändå, eller så är datorn så jävla dum. Så han fattar inte att det implicit är betalnings eller det valutafinansiella systemet i sig själv, alltså pengarnas egen existens alltså. Jag menar, är det här på något vis svårt att begripa? Men jag ska låta den där stå bara för, ja det är viktigt att notera att skuldmättnad inte är en entydig indikator på ekonomisk hälsa. Andra faktorer så som den ekonomiska tillväxten. Arbetslöshet och räntenivåer spelar också en roll. Skuldmättnad är dock ett användbart verktyg för att bedöma den finansiella hälsan hos en individ. för aha så ett land kan ha hur mycket? räntekostnader som helst utan att den värdebeskrivande förmågan hos betalningsmedlet blir sämre. Ja, ja. Det förändras kanske inte ens. Jag menar, ska man lägga upp sånt där ska man ju åtminstone begripa vad fan det är man lägger upp. Det kan ju vara bra. Kanske. Och så kan man ju plocka ner det här i millimeters. Det är ju... Det här har ju, ja, Chattroboten då, den har ju skrivit det här för idioter. Och det är frågan om vederbörande som lägger in det här nu, är idiot eller gör det här för att hålla showen igång. Liksom? Jag hoppas ju på det senare faktiskt, för det här är ju bottenlöst korkat. Alltså. Men man, man, jag vet inte, det känns inte som att man skulle vilja liksom, okej. Okay? Systemet i sig kan alltså inte uppstå. Eller det kan liksom inte bli någon kumulativ effekt där som när liksom var varje ny enhet då går till större delen åt för att försörja tidigare skapade pengar då. Den kostnaden, räntekostnaderna för deras existens. Det kan, det kan inte bli så alltså. Mm. Det är inte 40, är ingen 45 graders lutning på tangenten där. Jag vet inte, det är bedrövligt om det är så illa. Då är det bedrövligt. Faktiskt alltså. Mm. Till vederbörandes försvar ska man väl säga, det är inte den enda frågan som behandlas på det sättet. Faktiskt. Mm. Så det är ju föga trovärdigt att det liksom Saknas så mycket delar alltså. Det, det vore ju för jävla tra tragiskt alltså helt enkelt. Ja, vi får väl se helt enkelt. Och eh, ja, <laughs> jag vet inte. Man kan nästan ana en viss begynnande ära av svart syn inom den djupa statusled. För att inte säga direkt kanske missmod eller defaitism eller... Uh. den svenska julgransflygningen istället. Tänk alltså vilken katastrof! Alltså. Och Nobelmiddagen igår ska vi ju bara inte tala om. Alltså. Uh. Uh. Att de inte skrev att det var klimatet. Det var ju förvånande. Faktiskt. Det hade man ju nästan kunnat förvänta sig i det här läget. Ja. Skulle man flyga i maj istället i Skåne? Jag vet inte. Ja. Mm. Sankt Nikolaus ja. Vem var det som kom på den lilla historien? Ingen som minns? Mm. Var det 327? Ja. Efter Kristus. Han dök upp i kristendomen. Mm. Då vart han asljusförfattaren. Mm. Han var ju ja. Mm. Eller hur alltså? Och FN-topp, vi har inte lärt oss någonting på 75 år alltså. Hon fördömer i kraftiga ordelag Hamas mord och sexuella våld och kidnappningar som traumatiserar en hel nation under attacken den 7 oktober. Men ja... Jag vet inte. Men jag menar samtidigt då att Israels attacker mot civila och infrastruktur inte kan motiveras. Äh. Äh. Konstigt. Vad kan det här bero på? Kan det bero på att syftet bakom skapandet av Israel aldrig var någonting som ens kunde misstas för att likna vad man gav uttryck för? Kanske det hade med det här Sykes-Picot att göra, alltså härska genom söndring? Kan det vara så? Jag, jag tror det. Ja, det tror jag. Mm. Vilka var det? Ja, hade det någonting med... Ja, konstigt. Alltså. Balfour kom ju senare. Vad märkligt. Det, det här låg liksom i grunden då, på något vis. Mm. Roten till onda finns en bok som heter. Vad heter han då? Ingmar Karlsson heter han. Mm, för att diplomat som har skrivit det här. Ja, det får man ju tänka lite på alltså. I det här läget och det här med clean network alltså. Mm, det här e M-O-U-T, alltså som Pompeo åkte runt med. Det kan ju vara bra att komma ihåg lite kring det där och det är konstigt det där med Sverige nämns. Alltså att Sverige, Eriksson är inblandad i mutor och såna här grejer och inte obegripligt nog inte, eller inte så obegripligt kanske då, men det förutsätter ju då att den djupa staten finns och att någon har valt att motverka den och så vidare. Mm. Ja, det här med Huawei och 80-talet. Vi har den här Kinas första ambassadör i västerlandet, han som sedermera gjorde militär karriär och blev försvarsminister och gav bort telekominfrastruktur till Ericsson. Mm. Ja det får man ju fundera igenom, konstigt alltså. Och Val-Olle lider alla pandemoniums kval i de här bistra tiderna och det är naturligtvis Olof Scholz vi pratar om. Han har en otroligt bister situation i, ja, i Tyskland och till Therese Larsson som är farten idag. Och, ja. Jag vet inte. Olof och, eller Olof och Magdalena och kompisar. Olof har ju krångel med valfusket också. Där, ja. Men det är inte utrett riktigt helt och fullt där på något vis. Nej verkar inte vara det. Undrar när det kommer då. Det kanske kommer när något annat valfusk kommer, det vet man ju aldrig. Och när det gäller båtarna och så vidare i det här sammanhanget så verkar det som att Svenska Amerikalinjen, de här Gripsholm och Kungsholm och så. Stockholm. Ja. Oh. Holmarna. Holmgång. Mm. Ja, ett djupt nätverk av agenter för de ukrainska specialtjänsterna har skapat under kontroll av väst som förstördes på Krim, alltså nu, mm, meddelade den ryska federala säkerhetstjänsten. Målen för de planerade attackerna var Krims eh, ja, lokalchef, eh, Sergej och parlamentets talman Bla Vladimir Konstantin och bloggaren Alexander Talipov och den offentliga arbetaren Oleg Tsarev. Dessutom förhindrades då 14 sabotage och terrordåd, 18 Kiev-agenter och, och medbrottslingar inblandade i fem sabotagehandlingar greps och 10 personer har redan dömts för att ha förberett terrorattacker. Mm. Ja, konstigt och ryska gymnasterna bojkottar vidare OS. De tycker inte det är någon idé att ge upp sitt land för att vara med på OS. Uh. Nej, det kan man ju tycka alltså. Mm. Det kan man ju tycka. Faktiskt. Mm. Ja, som sagt. Olympics inte så titaniska kölstockar. Ja, då kan det ju bli ibland alltså. Schibsted ska delas upp och tar medieverksamhet från börsen. alltså. Ja, det är ju klart. Det är ju knöligt när det blir så. Mm. Det är det ju. Kan det vara fler Stora bolag som går samma ödes till Och Man vet ju inte. Vi får väl se helt enkelt. Ja, faktiskt. Solstormar, ja. Mm. Oj, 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 tänka sig vad hemskt. Mm. Det är som det är, igen. Och det här med, med uh, värmekameror. Hur bra är de egentligen? Tänk om de är jätte, jättemycket bättre än vad människor förstår. Mm. De här värmesignaturerna. Mm. Ja, det vet man ju inte. Mm. Faktiskt. Och Högsta domstolen här i Sverige har beslutat att man ska lämna ut en man till USA åtalad för skyddande av brottsling. Alltså. Och, och, och det låter ju väldigt dramatiskt. Alltså. Mm. Och alltså. Ja, väldigt, väldigt skönt. Högsta domstolen anser att det inte föreligger hinder enligt Första till tionde paragrafen utlämningslagen mot utlämning till USA en man som där drabbas för motsvarigheten till skyddande av brottsling eller åtalats för skyddande av brottsling. Alltså, mm. Utlämningen är inte heller oförenlig med Europakommissionen eller den barnkonvention som trots att mannen har en treårig dotter i Sverige. Nej. Skulle det kunna vara om det är så att man, man hittills har från svensk sida låtit den djupa statens paladiner hålla sig här hemma vid och här har inte det svenska rättssystemet räckt till för att lagföra Ja, de här intressena. Mm. Då kan man ju säga att eh, ett annat lands rättssystem i och med den här domen kan komma att gälla de här individerna. Mm. Då duger det inte att hålla så här hemma på hemmaplan. Det står så här faktiskt. Högsta domstolen anser inte att det föreligger hinder enligt första det tionde paragrafen i utlämningslagen mot utlämning till USA av en man som där åtalas för motsvarighet till skyddande av brottsling. Det skulle man ju kunna tycka då är kanske ett... kanske inte supergrovt jävla brott alltså. Beroende naturligtvis på det för brotten den här brottslingen har begått och nej. Och Utlämningen är inte heller oförenlig med Europakonventionen eller barnkonventionen trots att mannen har en treårig dotter i Sverige. Tänka sig alltså. Och det är ju faktiskt ja, det är en prejudicerande dom det här alltså. Tänk sig alltså att det kommer nu. Ja, men då blir det ju tjurigt alltså. Kan man inte skita i Lundinrättegången då? Mm. Det måste väl ändå finnas några dollarsedlar och SEC som kan kliva i det här. För SEC har ju den fördelen att de kan kliva i allting där det finns dollarsedlar inblandat. Mm. Och oegentligheter. Mm, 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 mm. Vilken konstig dom. undan om det här är planerat? Kan det vara så? Ja, man vet ju inte. Vet man ju inte. Mm. Faktiskt. Ja. Oh. Mannens bror var misstänkt för bränder riktade mot judiska institutioner runt om Boston. Bränderna orsakade mindre skador innan de släcktes, men utreddes som hatbrott, inhemsk terrorism och mordbrand. Inom ramen för utredningen så undersökte utredande myndigheter en lokal där mannens familj disponerade ett förråd. Mannen hade då undanhållit information om att brodern disponerade ytterligare ett förråd i lokalen och han återvände senare dit och undanröjde bevis. Oh. Oh. för broderns misstänkta brottslighet. Ja... Mm. Oh. Är det inte riggat här eller? Nej. Nej. Nej, det finns ingen djup start, helt enkelt. Ja. ja, ja, och man måste inte göra på det här viset för att göra optiken tillräckligt bra. Nej, måste man inte. Och man kan göra vad man vill utan opinionen med sig. Det är bara att göra det. Mm. Det blir precis som man vill sen efteråt då. Ja. Vad vet jag alltså? Mm. Ja, vad ska vi säga? Det kan bli lite utlämningar här och var med andra ord, beroende på hur deras lagstiftning ser ut. Och, ja, så. och sen naturligtvis vilka påföljder som kan påräknas sig det här. Och nu är det ju rättegång då idag, men han tänker inte vara med på det Donald Trump säger än. Nej Det säger ju inte att det här ska dra ut på tiden hur länge som helst, det är helt säkert. Nej. Det säger det inte, det säger något annat helt enkelt. Ja, och ja, ja, jag är så att säga, ja, att vara grym mot en person. Jag är grym mot personer alltså. Ja. Och det gör min trovärdighet mindre. Alltså, så nu tar någon bort mig här som Vän, löjligt att utge sig för att vara så klok och världsvan med så lite värderingar hur man ska vara som människa. va? Ja, vad ska jag säga? Det, det är ju speciellt alltså. Det får jag nog säga att jag tycker. Mm. Men frågan är vad det där är för någonting. Alltså. Det, det vet inte jag. Du ska inte säga att jag vet alltså. Och att ordna Nobelfester kräver kollektivavtal, alltså. Det är Ivar Persson där i Aftonbladet, men det är Anders Lindberg som delar den här från början. Alltså. Mm. Det är konstigt alltså. Och, och det här, här spektaklet slutar alltså med att det måste finnas kollektivavtal för det här med, med... Mm. Och i andemeningen i artikeln kan man väl säga så här att, att, att... Hur är det där med Saltsjöbadsavtalen egentligen? Hur har det varit egentligen hela tiden? Hur var det med Per Albin och häradshövdingen och bridgerna, här tysta spelet? Det vet man ju inte. Nej, det är ju konstigt. Och sen, ja... kommer en bild på mörkrest börs stinne och det måste ju vara någon form av neutrum eh, genus alltså i det här. Jag vill inte skriva, annars är hon, eh, ja det är lite svarta katten höll jag på att säga, men det kanske inte är. Ja, i alla fall, det är Magdalena Andersson där som har svarta naglar och i alla fall inte för lite ja, mascara och så. Det har hon inte. Nä. Hon ser eh, påfallande bitsk ut alltså. Mm. Det här är speciellt alltså. Mm. Det är ju. Ja. Vad är det? Mm. Ja. ja. Som sagt, vad slutade det där med? Mm. Alltså festen. Hur var det där? Och sista låten var alltså... Då. Mm. Vad var det för något? Och det verkar som att eh, man nu helt plötsligt så börjar man vädra då att Boreas, ja, uh, Borealis... Kanske uh, kan återvända som Storbritanniens premiärminister. Har han någonting att säga om... det Osmanska, riket, grottomanska rikets fall, det osmanska riket kanske bättre att säga. Mm. Han kanske hade någon släkting där för den tiden någon gång. Jag vet inte. Mm. Kan det finnas en möjlighet att han känner till namnet Gustav Oscar Wallenberg? det kan det finnas. Mm. Vad sa Donald Trump för något? Boris vet hur man spelar för att vinna. Så kanske. Mm. Ja... så Både i Tyskland och England verkar situationen vara lite politisk. Ja, La inte laddad heller. Mm. Det är så tamt. Det är som våra egna. Mm. Mm. Ja... Det är ju speciellt alltså. Mm. Jag tror inte han är en pajas faktiskt jag tror inte han är farlig heller. Mm. Faktiskt. Mm. Jag tror. Eh, att han måste göra som han gör. För får jag gehör. Jag tror inte att. Engelsmännens idé om sig själva. Deras självvaktning. Jag tror inte den medger ljuset från verkligheten. Nej, jag tror inte det. Jag tror att det blir kaos om man tar för mycket. Man kanske alltså ska avslöja allting på en gång, det är lika bra. Och blir det kaos så blir det ju kaos. Och då kan man gå och sätta sig och konstatera att Ja. Vad? skulle polisen klara av det som är i Sverige då? Som inte klarar av det när det inte är kaos? Jaha. Och sen finns det ett gäng som kommer att förlora sig in i helvete på det här och de skulle inte lägga sig vinna om att se till att det blev ett jävla kaos då? Nej, Nej det kanske de inte skulle. Nej, jag tänkte inte på det. Men om fall de ändå tänker på att ställa till ett jävla kaos, då har man i alla fall gjort bort sig lite om man har berättat mycket. Rätt tid, rätt plats, rätt utrustning liksom. Jag tror det. Ibland så är det ju bara så. Och ja, i det här folkbildningsanda nu så har Jordan Petersons massmöte gjort att man, ja, Oj, oj, man hånar Greta Thunberg och uppmanar ja, till alla möjliga konstigt... Ja, jättekonstigt. Mm. Jag vet inte vad man ska säga i det här alltså. Och det här kom ju samtidigt som Netflix premiären alltså premiären på Dramaten, nationalscenen med den högst aktade regissören som Sverige har haft någonsin e egentligen. då så där Ingmar Bergman är ju på sitt sätt men, men ja. E ja. Ja. Jag vet inte han. De är lite olika kanske. Mm. Men det här var tydligen, jag har inte sett den själv men alltså så slim. Mm Jag ska se den. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till det i alla fall. Och ja, det verkar ju lite speciellt det här med Jordan Petersen och så vidare. Det går, det går ju som sagt, det går ju i linje med, på bredd alltså, nu. Men massa saker som kommer. Det verkar ju helt koordinerat. Det kommer ju precis rätt i tid, på rätt plats, i rätt omfattning. Lagom elefantbitar skulle man kunna översätta det som. Ja. Och mm, klimatförändringarna avfärdas inte med rapporteringarna om de här klimatförändringarna. Be beskrivs som vilseledande och oärliga. Ja, faktiskt. Mm. Det är klart. Mm. Och klimatförändringarna är ett problem, men det är ingen slutet för världen. Att det är klimatförändringar, det får vi nog acceptera. Alltså. Det kan vara till och med så att det sker på naturliga grunder och det kan inte vi göra så mycket åt. alltså. Nej. Det är ju så liksom. Det är ju en dynamik i det där som vi inte kan liksom bara bortse ifrån. Ja. Mm. Och. Eh. Ja. För att underbygga tesen åberopas Church, den legendariska Premier som sa en gång när en generation inte längre uppskattar sitt eget arv och misslyckas med att föra facklan vidare till sina barn, säger den i huvudsak att de grundläggande principerna och erfarenheterna gör samhället till vad det är, inte, de är inte längre gilt, som gör samhället till vad, det är, till vad det är inte längre gilt. Ja, och vad kan man säga så här? att Om det valutafinansiella systemets eh, inneboende natur och karaktär gör gällande att det här är skuldmättat nu för det är så på det sätt som pengar skapas. Mm. Ja. Vad ska man säga? Är pengar viktiga för människor? Håller pengarna på att gå sönder? Mm Ja. Som sagt. Eh, mm. Ja. Men, och, polariseringen och skyttegravskrigen till trots alltså, så fastnar inte talarna i problembeskrivningen av verkligheten utan försöker peka ut en riktning för hur den, ska, den kan förändras och bygga koalitioner för att lyckas. Jag vet inte varför skulle man fastna i problembeskrivningen. Den är ju bara vad den är liksom. Om nu chatt gtp håller med nu liksom. Men sen försöker slingra så någon inte fattar vad slingret är för någonting. Ja, det är ju en annan sak alltså. Men rätt ställda frågor så är den tvungen att svara. Det, det är ju så. Och man orkar inte ens tänka hur fan grundfrågan ser ut. Den kommer inte med där såklart. Alltså. Ja, ni märker att jag hänger upp med lite på det där. Men ja, det verkar helt otroligt alltså. Faktiskt. Och ja, jag vet inte. På väggen i konferenslokalen sitter en affisch med ett citat från den amerikanske socialantropologen Margaret Me Mead. Tvivla aldrig på att en liten grupp av kloka, engagerade medborgare kan förändra världen. Det är är det enda som någonsin har gjort det. Mm. Ja men så är det ju. Så är det ju. Men mm. då gäller det inte att springa och, och liksom trilla ner i alla möjliga gropar och grejer. Det går ju inte alltså. Och ja, det ska inte gå någon förbi alltså den här helgen som barn nu. Och Föreställningen Konspiration i regi av Susanne Osten beskriver vår tid med såväl och 70-talselement som näthat, opera och rap. Det är en rolig pjäs som tar publiken i nackskinnet och skakar om den, skriver Inger Varan Perre Av Erik Uddenberg, regi Osten. Omöjligt att sammanfatta, rörigt, förstummande, förvirrande men också genialt roligt och äkta magiskt ibland. Susanne Ostens och Erik Uddenbergs konspiration kastar sig fram på Dramatens scenen och ger sig på att beskriva vår tid, vårt nära förflutna och allt, absolut allt som finns och funnits där i ett stimmigt musikaliskt och ironiskt humoristiskt tumult med hjälp av en ensemble som är med på allt och ger allt. Det är en föreställning som trots svackor och något hopgrötat röstspel tar publiken i nackskinnet, skakar om den och släpper ner den på ett ställe som den känner igen men ändå upptäcker på nytt. För så här, ungefär, kommer vi väl hit där vi är nu. Och, och man kan väl säga så här att, eh, ja, det här det, det här är en föreställning som trots svackor och något hopgrötat rustspel tar publiken i nacken. Det där låter ungefär som... Ja, man inte riktigt förstod vad som sades. Det låter lite så nästan. Och det är väl det allt det här handlar om, tror jag. En hel ensambel som står och rapar självklarheter. Vilka är överraskningar helt enkelt, inte? Nej, tvärtom. Ja, det blir ju jävligt givande. Det blev ju inte det, nej. nej. Köpa klapparna till sig själv. Ja, ni vet. Ja, musikanten och sången Maria Johansson Josefsson spelas i ep spelet ande kommenterar och ledsagar, för att inte säga domterar, allt med oöverträffad auktoritet och en fantastisk röst från opera och rap till ett tjusigt Beyoncé-nummer. Utan henne kunde detta blivit rena plock i pin. för Först är det 1970-tal, vi som sjöng “Oli, Oli, Ola” och gick studiecirklar i marxism skrattar högst. Fanatismen här är bara en vindil. Naiviteten försonande komisk. Melinda Kinneman kantigt eldig är alltid främst i ledet. Fast jag är ju höger, säger Andreas D Olsson, rolig nej säger i sin gråa kostym. Dorin Dagire med humor och direkt tilltal är ett auktoritativt stopptecken mot rasismen. Förnuftsrörelsen Therese Brunander plederar tonsäkert för hur bra välfärdsfördelningen ändå var då Sverige var bäst på nästan allt. Och ja, I Konspiration blandas opera med graffiti. Vilket på något sätt förklarar varför Palme måste mördas. Privilegier var hotade. Skeppsvarven läggs ner. Man köper handväskor, satsar på sig själv, utövar healing. Graffitin på fonden ändras. I tumultet glimtar verkliga insikter, men den formulerade politiken gömmer sig i Gags cirkusnummer. Siri Amari med den i, i tusågade damen. Typiska, eller typiska, uh, typer. Marcus Vögeli sticker ut och signifikanta klädval. Populärkulturen visar vilka vi vill vara så länge vi själva har koll. Punkt, punkt, punkt. Så blir det nutid eller strax före. Dagens krig finns inte. Vid konspirationernas näthaters, internetbubblorna, ger de plötsligt. Visas alltihop som en maktens medvetna strategi. Förfinad genom dessa årtionden. Iskall. Den som verkligen vill ha greppet om sitt folk kan, som, som, ja, kan strunta i att uppenbart förtrycka det, istället bara göra en så stor röra som möjligt, splittra, beljuga, förvirra, förvilla. På scenen får några en rottsvans under kostymerna. Ingenting går att tro på, alltså kan inget göras åt någonting så vi blir lydiga. Ja, namnet Nietzsche nämns till eh, bortom gott och ont är vi på väg. Vaccinet innehåller spionchips. Ja, på grannpizzerian pågår onämnbara ting. Allt är en konspiration, allt är konspiration. Ur förvirringen stiger våldsmakten. Vikingadyrkarna med sina vitglödde järnrör tar över. Mm. Vi borde oroas, säger föreställningen. Och det kan nog inte sägas bättre. Sen jag vid tanken att även detta kan vara en slags konspirationsteori. Och att ingen alls har en aning eller någon avsikt med var vi är på väg. Ja det är ju det. Det är ju det. Mm. Ja Var det inte roligt att de kom på att göra den här teatern för så länge sedan? Det tycker jag alltid var, det tycker jag hela tiden har varit rätt skojigt. Mm. Jag vet inte. Det framgick på något vis att någon, någon i sammanhanget hade en aning om någonting. Jag vet inte vem det var. Det var er kanske. Det kan jag inte svära på. Men någon av dem hade det i alla fall. Det är alldeles säkert faktiskt. Mm. Ja, det där är ju väldigt, väldigt speciellt alltså. Mm. Faktiskt märkligt. Eller kanske inte. Jag vet inte. Mm. Magdalena i svart. Ja. Mm kan det hänga ihop? Jag vet inte. Och sen har då Svenska Dagbladet också en recension här, men nu behöver vi inte ta en till recension för den låter likadan alltså, eller li, ungefär lika och, och ja. Det är inte så jävla hundra med andra ord här nu alltså. Aha. För då hade man ju sagt att det var ett i videorna. Mm. Det verkar inte vara något läge för det nu. Med hänsyn tagit till omvärldsutvecklingen. Tycker ni det? Jag tycker inte det. det är inte ens en ära skulle jag säga. Jag tycker det är rätt så uppenbart faktiskt nu. Mm. Ja, det gör jag. Faktiskt. Mm. Och det kommer bli ännu mer uppenbart. Det kommer bli ännu mer som jag och vi har sagt att det ska bli. Mm. Så är det bara. Och har FN blivit en värdelös institution? Vi har sagt det här. Vad ska hända med FN, de är övergripande och så vidare? Mm. Ja, FNs generalsekreterare noterade den internationella organisationens hjälplöshet. Alltså. Ja, Mer än 130 av mina kollegor har redan dött, många med sina familjer. Detta är den största förlusten av människoliv i vår organisations mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är gällande mm. Mm, Ja, Det är lite speciellt får man faktiskt. Det får man säga. Mm. Ja, och som sagt det här med Kristina Kirchner och den här Argentiner. Och Nu ska Zelenskyj dit också när Milei svärs in som president. Mm. Men han kanske har som ungefär som Lenin hade, han är två uppgifter då. Det ena var att skriva på det här sykes -Pikå grejen då från rys rysk sida, För detta rysk sida, då menar sovjetisk sida. Ah. Och dels var det att inrätta centralbankskommittén, Narkonfin. Det gjorde han 21. Mm, deras tror jag. Mm. Sen blev han krasslig. Mm. Tänka alltså. sig. Tänka sig vad det osar. Ja. Och nu verkar det som att eh, det hänger lite löst i Ukraina här och folk börjar ge upp alltså på Ukrainas sida. I den omfattning de inte redan har gjort det allihopa, alltså det vet vi ju som sagt inte. Det är, eftersom det måste förekomma spelare för att hålla igång folkbildningen. för Det måste finnas ett mothåll liksom. Mm. Ja, en kraft att motverka det är speciellt. I Sverige kan man vi tänka på vår språkvård. Kanslisvenskan. Ja. Konstigt. Ja. Kan det vara med flit? välander Det kan man nästan säga, va? Det kan man. Man vet ju inte, men samtidigt. Ja. Ja, kära, kära ni, alltså... Mm. Uh. Sabonis nya podd är en riktig floskel. För jag undrar hur van ni ni kora. det är klart att Det kan inte vara någon vidare, och hennes brorsa är väl ingen vidare heller. Men det är inte, det är inte samma sak som hon. Man vet ju inte riktigt. Uh. Ja, det är speciellt nu alltså. Det får man väl säga ändå. Och eh, Rand Corporation, Carl Bildt. Anders Åslund, Robert Kagan. Det finns liksom svär runt här, Ja, Grundades 1948 samtidigt som Men man... Man, man måste nästan få en känsla direkt då av fan har det där med kalla kriget att jag tror. Ja. Ja. Mm. ja. Man kan ju inte hålla på hur mycket som helst som man gjorde med Reinhard Gelen, Alltså det går ju inte. Förr eller senare hade ju någon kommit på men vad fan det är ju samma gäng. Det är ju allihopa här. Vad är skillnaden liksom? Ja. ja. Mm. Forskarorganisationen grundas 1948. sen början av 50-talet har företaget bedrivit forskning om militärtekniska och strategiska aspekter av nationell säkerhet. Rand analyserar specifikt striderna i Ukraina. Startkapitalet tillhandahölls av Ford Foundation. Han fick ju Tyska örnens stora kors där ja. Mm. Genom det sistnämnda riktades till exempel CIA in medel som en del av ett hemligt kulturkrig. Organisationen av centra för mänskliga rättigheter som specialiseras på att kritisera kränkningar i staters motståndare till ja, USA. Alltså. Ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Det är någon som inte har greppat det där riktigt? RAND ja. Det är liksom inte någon jättebra firma på det viset. Lavrov är orolig för, om man ska vara ärlig, alltså då, varför inte Vucik eh, gör på ett annat sätt. Alltså. Vad drar den serberna åt för håll egentligen? Mm. Ja, men det kanske är så att serberna har en rätt så dyster sådär um, upplevelse att göra. Det kanske är så att en och annan har sålt sig helt enkelt, som svenskar ungefär, kan man säga. Mm. Så. Mm. Det är väl lite av grejen kanske i det här. Ja. Och jag vet inte, vi kanske inte behöver mm. säga så mycket om det där. Ekonomin i toppen alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det där. Och hotsierna har satt ett litet passagestopp då. Ja, då får vi sjunga. Vi gingo ner till Röda havet. Vi låg i det minst en kvart. Det blev inte Röda havet. Det röda av dem blev Svart. Men utav akvavit kropp själv blev oskuldsfull och vit. Ja, så är det man. Har jag för mig. Ja, inte de, ja. ja, tänk en järnväg över gemen och Oman och en tunnel. Nej, hemska tanke. Israel som strategiskt låst tullar och Suezkanalen. Ja, tänka sig. Då kan man tänka sig. Mm. Kanske någon har tänkt så. Man vet ju inte det alltså. Man vet ju inte det. Äh. Ja. ja. Och viralt videoklipp påstås visa Hamas tunnlar. Det verkar vara någon som heter Anders som har filmat det här i en svensk bunker. Vad konstigt, vad konstigt, vad konstigt. Jag tänker att de gör så dumt liksom. Varför gör de det? De vet ju att det går ju med bildsök nu liksom. Uh -huh. och, och fler svenskar mår dåligt av ekonomin än terrorhotet. Nej, är det penningpungen eller värker Ja, uh, vojne, vojne, vojne. Uh, ekonomin påverkar deras mående i ganska eller mycket hög utsträckning. Uh -huh. Ja, det är två av tre En av tre. Ja, ja sköt dig själv och skit i andra. Med vänlig hälsning, Banan. Ja, jag vet inte. Vad ska vi säga? Mm. Och miljarder löner går till kriminella. Tiotusentals arbete utnyttjas i Sverige. Ja. Tänk att det har kunnat bli så utan att, att myndigheterna har gjort allt vad de kan för att motarbeta att det ska bli så. Och så har det blivit så i alla fall. De fyller ingen viktig roll för att samhället överhuvudtaget ska gå runt. Äh. Äh. Nej. Nej, men så är det nog. Ja. Så är det nog. Ja. Mm. Det kan man säga. Mm. Ja. Och så en, delade jag en liten film om mat och Mosashi. Jag tror att när Mosashi sänktes i Leitebukten där då så var det 18 p-träffar och 52 bomber. Så hon tålde lite mer. <laughs> ja, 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 ja. ja. Mm. Och ja, det här med EBS då eller VMA i vårt fall då. Ja. Jag vet inte om det behöver gå så långt. Det känns som att vi ligger lite i framkant. Det känns som att vi ligger ja, där vi ska ligga helt enkelt. Så. Men det är ju som sagt det, är ju det här stora mörkertalet alltså som inte Mm. Ja. Mm. Det här är speciellt, det som kommer nu alltså. Mm. När det här utvecklas nu så kommer det att kännas av varje människa. På ett speciellt sätt. Mm. Så är det. Det är jättemycket så helt enkelt. Mm. Ja, och så de här små småklippen som folk gör. Det blir ju väldigt, väldigt bra alltså. Det måste jag säga. Och, och ja, problemet med banksystemet är populär här och. Ja, faktiskt. Och ja, Trump kommer som sagt inte vara diktator. Mm. Och Barack Obama. Higher Ground. Konspiration. Dramaten. Titanimplantat. Mm. Det var ett ljudvapen här. Man Kommer hålla ihåg den som var på Kuba? Mm. Och de som man har titanimplantat på slinständerna. porslinständerna alltså. mm. Det lär ska bli bäst effekt av sådana på de som har titanimplantat. De man känsligare för... Det kan man väl livligt föreställa sig. En metalldel som är designad för att vara just det kommer naturligtvis att vara det. Mm. Det är liksom inte så lätt att se när man väl får den ditsatt. Om man så säger. Så är det ju. Mm. Mm. Det kanske blir bättre om man har fler. Jag vet ju inte. Ja. Men men, han tappade i alla fall tänderna där i den här. Filmen då. Mm, leave the world behind. Skaffa ett intresse, inte bara tv-serier liksom. Ja. Strömavbrott på hela Sri Lanka. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Och det är mycket runt den åttonde. Så är det ju. Mm. Faktiskt. Mm. Ja. Det är ju speciellt naturligtvis och Julia Roberts är väldigt osympatisk i den här filmen. Mm. Mm. Konstigt. Så blir det konstiga ljud också. Mm. Ja, vi får väl se vad som krävs. Mm. Ja. Som sagt. Makarna Obama. Mm, när det blir vad det blir då. här. Så är det också faktiskt. Och ja, ryska domstolar mm, beslagtog januari till september 23 mer än 220 miljarder rubel från personer som anklagas för att ha begått korruptionsbrott. Mm. Pågår där också, men de flaggar Det inte. Vad konstigt. Mm. Ja. Ja, ja. Gunder Jönsson, ja. Mm, ja. Mm, Gunder Jönsson är Connys kompisar, där, va? Vet så. Han tror som vanligt att det är vanligt Svensk. Ja. Kanske det, kanske. Jag vet inte. Nej. Ja, och de som var och tittade på den här föreställningen tyckte den var jätteintressant alltså. Cornelia och eh, Corianna. Mm. Ja, det blir intressant att titta på den där och eh, den kommer att spela sin roll. I de här sammanhangen. Mm. Och det är ju det, antingen finns den djupa staten och så finns den inte. För finns den, då finns den. Några som motverkar den helt enkelt. Mm. Det är bara så faktiskt. Ja, och eh, vad ska vi säga? Det är, eh, USA uppmanar Kiev att häva förbudet mod, mot adoption av ukrainska barn. Mm. Undrar om man har gjort det självmant, det förbudet? Eller någon har sagt åt dem att det här måste ni göra nu. Zelenskyj lär ska åka på sin sista resa nu I USA. Mm. Jag vet inte om han stannar kvar kanske till och med. Det vet man ju inte. Nej. Det går, går inte att vara säker på det. Nej. Och, och ja... Hur var det egentligen med det här andra världskriget och hur var det med Japans inträde? Eller USAs inträde i alla fall. Ja. Mm. Det verkar som att historieskrivningen där börjar få sig en också. En ordentlig rackare. Ja. Oj, oj, oj. oj, oj. Mm. Ja. Och SCA bygger åttarumshus i Galtström vid den här och den ska inte hyras ut till några privatpersoner sådär. Liksom. Mm. Finns det något i andra änden på det här, man tror När det är i Sundsvalls Tidning? Behöver man... Ja. Ja, jag tror inte man behöver säga så mycket mer i den sammanhanget. Och ja, kära vänner, jag tror vi börjar veckan där Det räcker nog så. Och sen fundera lite på det här nu. Vad är egentligen folkbildningen? då? Är det, vilka delar är det som accelereras? Det handlar om opinion. Det handlar om att skapa en opinionsbildningsmässig mulla som kan ta emot nästa tänkta utvecklingssteg ur en rad olika parallella perspektiv. Mm. ner sig liksom mäta av, skicka signaler som man mäter reaktioner på. Hur snabba de är, vilken riktning tar de. Mm. Det här spelet är viktigt att förstå. Så är det. Och det är dagens budskap till er och sen så. Ja, jag måste iväg på, ja, måste verkligen så där. Men ja, vi kommer att ses igen på onsdag. Om det inte händer något dramatiskt under kvällen, morgondagen. Det mm. kommer vi att göra. Och med det får jag önska er en trevlig måndagkväll. Så syns vi senast på onsdags. Hej!